Han kommer säkert ta panik och rusa in i den. Ändå kommer han hålla sig undan ett tag. Bara gå in och gör din grej nu. Oj, oj, oj. Kör vi, Alex! Kom igen! Låga sparkar kan du köra. Annars håll dig till en fotsnivå. Det är jättebra. Det ser jättebra ut. Han väntar bara på en sving. Ner lite med hakarna. Bara smärtiga grejer nu. Kom igen. Bara tämpa. Ta grann och gå upp. Kom igen Pelleros. Den är så upp hela vägen upp på fötter nu Pelleros. Vänster armbåg i mattan Pelleros. Vänster arm i mattan. Ställ dig upp och hjälpa dig. Ställer vi oss upp med hjälp av... Använd höger hand upp på vänster, lägg dig på vänster sida här, Pelleros. Lås upp honom då, Pelleros, om du inte hittar ut. Annars är det höger hand upp som är vägen. Du ska ligga på vänster sida om du ska ut. Prova knäpp händerna om korsryggen på han. Upp, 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 upp. Ta bort den här kopplingen! Bort med kopplingen! Kom igen Alex, direkt! Ta bort kopplingen! Upp med huvudet! Kom igen, Pelleros! Kom igen Alex, kvar mot det slaget! Fortsätt med slaget! Kör igen Alex! Kör i kardion! Kör i kardion! Såja! Såja! Sätt tempot Alex! Jag kan inte mer! Banka! Och Loki ner! Svinen Loki! Svinen! Låga sparka bara! Låga! Och ett långt slag Alex! Ett långt slag! Bra Pelleros! Bra rörelse! Ja! Hans! Thank you.
Ladies and gentlemen, the Green Bay, the winner, by submission, due to strikes, commands.